Idag är det en viktig dag för partiet. Gunnar, han inledde en tradition 1976 med middagar för försvarsledningen. Och idag så är det jag som ska ta över. Jag har försäkrat Gunnar att jag ska göra det med stort ansvar och med stor glädje. Och jag har också försäkrat honom att han kan lita på mig. Sonja, hur så? Jo, vi har det väldigt bra. Har du hört något annat eller? Nej. Nej, vi ser fram emot den här kvällen med stor glädje. Och Sonja är väldigt glad. Är du arg på mig igen? Nej, fortfarande. Jag är fortfarande arg på dig. Men Sonja, jag älskar ju dig. Jag skulle inte se åt någon annan. Varför skulle jag se åt någon annan? Men jag vet inte. Varför skulle du göra det? Ja, jag gjorde ju inte det. Nej, men Sonja, jag lovar. Jag gjorde ju inte det. Sonja! Du är stressad? Va? Du är nervös? Nej, något verkar det ju vara. Chansen på att du är stressad då? Du, våra partiledare har varit inbjudna till den här officersmiddagen varje år sedan Gunnar Mosanders tid. Det är vår starkaste väljargrupp och blev vi av med den kan vi lika gärna försöka ställa upp i skolvalet i Skövde. Jag är inte stressad, jag är inte nervös. Jag är livrädd. Gör vi bort oss ikväll är det inför ett rum fullt med människor som har tillgång till vapen. Okej, vad behöver han säga då? Han behöver inte säga någonting alls. Han behöver bara närvara. Tror du att han klarar det? Överstelöjtnant Erik Abrahamsson, vår värd här ikväll. Det här är Theo och Sonja Rosén. Ja, väldigt roligt att träffas, speciellt er. Ni kan ju veta att, ja, vi hade ju nöjet att ha er far hos oss i flera år. Allt okej på hemmafronten? Ja, ja, ja. Det var bara ett litet missförstånd, men nu är allting helt okej. Sonja trodde att jag flörtade med en av flickorna på kontoret. Ja, gjorde du det? Absolut inte. Jag är ju gift med Sonja. Theo Rosén heter jag. Löjtnant Borrell. Jo, jag skulle hämta ett par... Nycklar. Nycklar var det, precis. Just det. Inte väntat dig en kvinna, eller? Jo, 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 absolut hade jag det. Jag har inte väntat, men jag ser ju faktiskt att du är kvinna. Det är verkligen... Nej, men hej älskling. Här står vi och språkar. Det här är min fru, hon är också kvinna. Och det här är löjtnant Borrell som är föreståndare. Hon är kvinnlig föreståndare, ja, det ser man ju faktiskt. Att jag inte ser utan jag är ju så jämlik så att jag märker inte skillnad på det viset. Men hon förestår hela stället här kan man säga. Hon är adjutant. Hon hälsar. Tack. Tack. So far so good. Kvart över fem och fortfarande ingen diplomatisk kris. Nej, fast helt ärligt så tror jag faktiskt inte att det är Theo vi behöver oroa oss för idag. Jag tror att det är Sonja. Ja, jag har inte riktigt sett henne sådär förut. Tror du inte hon var den svartsjuka typen? Jag trodde du visste. Va? Att hon är typen som inte blev ihågkommen på hennes födelsedag. Nej, fan. Men det är lugnt. För att idag på lunchen så var jag och köpte ett par örhängen som Theo ska ge till henne och som hon kommer att älska honom för. Jag förstår inte hur du kan säga något annat. Jag såg ju hur du tittade på henne. Men älskling, jag tittade ju inte alls. Men jag såg henne ju knappt.
Nej, men allvarligt talat, älskling. Va? Varför? Jag har ju dig. Varför skulle jag titta på någon annan överhuvudtaget? Jag pratar inte mer om det. Ja, vad synd då. Vad sa du? Som ringde, vem var det? Alltså nej, det var ingenting. Det var ingenting, det var klockradion som... Som? Ja, som jag inte ser någonstans faktiskt där. Är det inte konstigt? Här ber jag särskilt för att få en klockradio. Vad hittar vi? Jag hittar ett stearinljus och en lampa, va? Mm. Sonja har fått för sig att jag går omkring och flirtar med massa flickor och så får jag ett sånt här. Allvarligt talat, jag är säker på att du har massor av beundrarinnor och att det är ett stort problem för dig. Men kan vi börja med att fokusera på ikväll? Okej. Tack. Och du vet vad din uppgift är ikväll? Ja, ja, visst, visst. Jag ska äta. Correct. Jag ska le. Stämmer. Jag ska konversera. Mm. Lite grann kanske. Inte så. För mycket. Inte för mycket, nej. Okej, tack till dig. Toppen. Då ses du klockan 19 utanför med frack. Utmärkt. Jo, får jag fråga en liten sak? Är det någon av er som har lite presentpapper med sig? Ja? Som dina politiska rådgivare måste jag beklaga att vi tyvärr inte har beredskap för just den situationen. Men vi lovar att vi ska bättra oss. Ja, nu är inte direkt presentpapper det vi har mest användning för. Nej, nej, det förstår jag. Ja. Nej, men jag tänkte jag skulle ändå fråga. Men tack i alla fall. Vi ses. Tjingeling. Jag kan inte sitta bredvid löjtnant Borrell. Nej, absolut, otänkbart. Absolut inte. Hon vill ha mig. Skratta inte. Skratta inte. Hon tittade på mig. Hon tittade på ett speciellt sätt. Theo, den människa är inte född som inte tittar på dig på ett speciellt sätt. Hej, pappa. Hej, gumman. Tänkte bara höra hur det går. Ja, du vet att överste Abrahamsson, det är en gammal vän till mig, så det är viktigt att Theo uppför sig. Ja, men det gör han. Jag lovar. Eller hoppas i alla fall. Och du, det där du undrade, om Theo hade förberett någon överraskning för dig när du kommer hem. Ja, jag är hemma hos er nu i övernattningslägenheten och här ser allt ut som vanligt, tycker jag. Sonja, blir du ledsen nu? Du fick ju en fin present av mig. Din självbiografi? Ja, den är väldigt omtyckt. Jag måste gå nu. Hej då, pappa. Ni får tala med någon. Ni får säga vad som helst. Ni får säga att jag har gulsot, malaria, vad som helst. Men jag sitter icke bredvid ett fönster. Jag sitter inte bredvid. Du vet hur jag får stel nacke. Och kallt, otäckt. Nej, det är begre. Mm. Om en halvtimme ska du vara klar. Om en halvtimme ska jag vara klar. Mm. Okej, okay. Mm. Då är allting klart. Fick du ett sms igen? Nej. Nej? Nej, det där var inget sms. Nej, men jag hörde ju att du fick ett sms. Nej, nej, det där var en bil. Nej, men då så. Då tror jag vi byter om lite senare. Då har vi klarat ut det här. Mm. Tack. Utgå. Hallå? Ah, där är du. Hej, hej, hej. Ursäkta mig, jag hör inte så bra. Jag har såna här bortfall på hörseln. Men nu hörde jag att du ropade Theo Rosén, hej, hej, löjtnant Borrell här. Så nu hör jag precis. Nej, som sagt, här står vi och pratar och det kan vi väl göra en liten stund. Men det, jag tror att tiden rinner iväg. Jag tänkte bara säga att jag hittade lite papper från julfesten. Ah, jaha. Ja, just det. Ja, tack, det var hemskt snällt. Det är det vi är till för, att göra gästerna glada. Ja, just det. Får jag tala med dig en liten sekund? Bara oss emellan bara. Självklart. Tack. Han håller definitivt på att flirta med löjtnant Borrell. Påstår att han fått sms från henne. Ja, men det kanske är sant. Hon kanske faktiskt flirtar med honom. Ja, men det är väl klart inte sant. Hon är ju 25-årig officer med bröst som 2 trampina 50. Han är en åsanisse från Västerås i kappalkostym. Det är min man du pratar om. Det är jag som har köpt den här kostymen.
oss emellan, det är nämligen så att jag tycker att du är en mycket, mycket attraktiv kvinna. Ja, ja, verkligen alltså. Och det säger det inte bara för att det inte finns särskilt många kvinnor här, utan ja, det är väl många som ser uniformen, men jag kan garantera att jag ser rakt igenom. Förlåt? Ja, nej, inte rakt igenom på det viset, absolut inte. Tjenare, tjenare, här står vi och går igenom lite papper. Och det ser väl mer ut som ett tapetpapper här. Vi hade ett litet prov här, jag vet inte, vad tycker ni? Kanske lite i bjärtaste laget, va? Ja. Nej, jag tycker inte särskilt mycket om det heller faktiskt. Ha en trevlig kväll förresten. Jo, vi kan inte stå och prata här. Min fru kan komma exakt när som helst. Nej, vi gör så här. Att löjtnant Morell kommer till mitt rum om en halvtimme. Är det uppfattat? Ja eller nej? Ja, tack. Har det hänt något? Teorosen, jag tror att han stöter på mig. Det kommer att gå bra. Theo har koll på sig. Okej, typ. Då går ner på förrådet en sväng. Så ringer jag dig på mobilen sen. Okej. Eller, den är ju stulen. Kan inte du ringa på kontoret istället? Okej. Mätt va? Hej. Hej. Hej, Sanne. Titta här. Det här går inte. Det är inte Borrell. Vadå inte Borrell? Hon kan inte ha skickat dig någonting. Hennes mobil är stulen. Ja. Åh, herregud. Vad har du nu gjort då? Jag har stämt möte med henne på mitt rum. Ja, men jag kan ju inte ha folk som håller på att skicka sms till mig utan att veta vem det är. Okej, så här, under middagen när alla är samlade, då ringer du tillbaka så hör vi vem det är. Ja. Men jag kan väl inte sitta under middagen och ringa till någon annans fru. Om Sonja skulle se det, herregud, jag skulle få sova på soffan fram till pensionsåldern. Fattar du inte? Ge den till mig. Jag ringer. Du får ju tillbaka den sen. Kom ihåg nu att vad som än händer, le, ät. Och om du måste prata så säg att du är en stor förespråkare för att höja försvarsbudgeten när du kommer till makten. Höja försvarsbudgeten när jag kommer till makten, så är det. Just det. Okej. En sak till. Vänd på västen. Theo Rosén skulle jättegärna ha varit här och svarat på alla era frågor. Men tyvärr så måste jag meddela att varje minut är bokad i hans fullmatade schema. Så att, tyvärr. Fan! Alltså, har du trevligt så kommer jag över och välter något. Oh, varsågod och sitt. Mina damer och herrar. Ja, de flesta av er har ju varit här förut, så jag ska fatta mig kort och välkomna framförallt Theo Rosén, som är första gången som han är här. Och jag hoppas att vi får en trevlig kväll tillsammans. Det var väl allt. Välkomna. Förlåt mig. Ja, just nu sitter Theo Rosén i informella samtal med försvarsledningen. Hans uppfattning är att det flyter på bra. Han har även haft tillfälle att ta upp vissa frågor som kan verka besvärande för försvaret. Det viktiga är att väljarna får veta att vi demokrater anser att man inte kan tolerera något som helst slarv på det säkerhetspolitiska området. Nej, nej, nej. Jag vägrar. Överst Abrahamsson stöter på mig. Och vi vet att vi behöver goda relationer med försvarsmakten. Ja, men inte så goda relationer. Du är inte klok. Jaså? I det här du håller hus? Jaha, just det. Precis. Här står vi och pratar om saken. Saker. Ja, jag saknar dig. Jaså? Ja, det är ju ditt sällskap vi vill åt.
Jaha, ja, men så intressant är jag väl ändå inte. Ja, men du måste ju hinna prata lite. Nej, jag tror att vi har pratat klart faktiskt. Va? Ja, men... Alltså, det är inte så att jag vill något annat. Utan det är, jag tror att prat som funktion är väldigt, väldigt överskattat faktiskt. Och, ja, du kan väl fortsätta kanske konversationen då. Tack. Slå mig inte nu, men han håller på att göra bort sig totalt. Gunnar kommer bli rasande. Har han inte ringt till dig också? Jo. Du får gå och tala med Theo, han måste ju spela med. Ska jag gå till min man och säga till honom att hångla med Abrahamsson? Kanske inte hångla med... Men du är ju galnare än jag trodde. Gå nu. Aldrig! Han har övertalat Borrell att komma till rummet. Hon är på väg dit nu. Jag går. Nej, nej, nej. Absolut inte. Gå härifrån. Gå härifrån omedelbart. Du vill ju träffa mig. Nej, nej, absolut inte. Fast du sa att vi skulle ses här. Det är möjligt att jag sa det, men nu har jag ändrat mig. Jag sa det bara för att det var innan jag visste att du var du. Men nu är det ju inte du som är du. Utan jag skitsamma vem som är vem. Nu är det så här att min fru kan komma precis i vilket ögonblick som helst. Ursäkta? Vilket inte gör någonting i sig. Men det har ju inte hänt någonting mellan dig och mig. Men det kan ju inte hon veta, herregud. Sen... Hej älskling, du känner löjtnant Borrell som är chef för ett... Aj! Nej men, hallå, det är inte allt som det ser ut. Folk där inne börjar undra vad Theo är, han kvar där nere? Men jag vet det inte. Ring honom och se åt honom att komma hit omedelbart. Hejsan, hejsan. Här står jag och jag ska gå ner till min fru. Vi har det väldigt fint, min fru och jag. Aha. Ja, vad roligt. Jag ska vara absolut uppriktig. Jag har den allra största respekt för dig. Och inte bara för dig, utan alla i din situation. Vad då för situation? Du är en modig man. Du är en riktigt modig man. Jag önskar att jag en dag kunde ha samma mod som du. Ta på mig en färgglad skjorta, gå ner på stan och säga saker som jag verkligen tror på. Fortsätt kämpa. Har det hänt något? Jag tror att Theo Rosén stöter på mig. Ja, det var Theo. Theo, det är ja. Jag. Vet du, vi måste prata lite för att vi har din telefon. Vad säger du? Så här, vet du vem jag ringer till just nu? Jag tror jag är dum i huvudet. Du pratar med mig förstås. Titta, vad bra. Så här, ja. Den här låg här nere. Okay. Vi hittade den i papperskorgen. Va? Ja, du kan lägga på. Så tar jag den. Lämnar jag tillbaka till henne och du får tillbaka din egna. Och vet du vad det här innebär? Nej. Abrahamsson stöter inte på dig. Han stöter på Borrell. Vad är det nu du har gjort? Men jag sa till Abrahamsson att jag tycker väldigt mycket om honom. Hemskt mycket om honom, men inte alls på det sättet alltså. Tjena, tjena, tjena. Du, tänk vad det kan hampas ibland, va? Här vill man säga saker och utkommer helt andra ord. Och så står man och pratar bara sådär. Och vad pratar man om till slut? Jo, sex. Och det vill man ju inte. Utan det är väl helt enkelt så att samhället i sin struktur driver oss till någon slags sexfixering. Vad är det du pratar om? Nej, men vad jag menar är alltså att du är ju en stor, stark kille med ordentlig skäggväxt, herregud, va? Så att det är ju... Stöter du på mig? Nej, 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 nej.
Absolut inte, tvärtom. Ja, inte för att det skulle vara något fel att stöta på just dig. Men alltså, jag menar, ja, det kanske kunde vara lite spännande helt enkelt. Men vad jag menar, att du är ju inte sån och jag är ju inte sån. Så att jag tycker inte vi ska hålla på med sånt. Och det gör vi ju inte heller. Utan det är ju helt enkelt så att bara att vi klarar av det här. Att du är kar och jag är kar. Jag kilar väl vidare så länge. Hej, hej. Så, nu har jag klarat ut det. Hey. Hej, älskling, så underbart att du är här. Vad håller du på med? Sonja, darling, nu ska du lyssna. Jag vet att du har varit lite arg på mig idag. Då gör vi så här, vänta ett slag. Ett litet ögonblick bara. Hallå? Förlåt mig. Löjtnant Borrell. Förlåt att jag stör. Får jag låna er en liten stund bara? Det är hemskt enkelt det här faktiskt. För en gångs skull är det faktiskt riktigt enkelt. Får jag bara fråga så här, mycket lugnt och sansat. Var är er telefon? Er lilla mobiltelefon alltså. Va? Var är er... Har ni den kanske i väskan där? Ja, just det. Vi tittar. Om vi gör så här. Att ni slår numret till den som har skickat sms'et, va? Så om ni bara trycker på den lilla gröna gubben ska vi se att det inte ringer här. Ja, det här är inte mer. Nej, men nu förstår jag absolut ingenting. Theo Rosén och Demokraterna står för en tryggare framtid. Tack så mycket. Ja, nej, det är inte så att jag inte älskar min fru. Tvärtom, jag älskar henne. Sonja är mitt liv. Och hon älskar mig. Det sa hon senast igår. Eller var det i förrgår? Ja. Eller var det förra månaden?